Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag ska sänka min lilla fläkt lite grann så att ni slipper höra den så himla högt. Men idag så ska vi öppna The Body Shops mellersta adventskalender. De har tre stycken som alla år och den större, den har jag redan öppnat. Så den finns redan på kanalen och idag öppnar vi den mellersta. Jag tävlar också ut en utav varje utav Body Shops adventskalender. Så i den här videon så kan ni ha chansen att vinna den mellersta adventskalendern ifrån The Body Shop. Och jag pratade om det förut, jag pratade om det lite mer i förra videon, vill ni höra mer där då. Jag använder inte produkter från Body Shop, jag har tidigare varit anställd på Body Shop. Det är inte my favorite brand anymore. Med det sagt så känns det, Body Shop är ju verkligen pionjärer när det kommer till adventskalendrar. Och man kan typ inte skippa dem, ni blir tokiga om jag gör det. Något år gjorde jag det, och roligare liv. Utöver det så har jag som sagt både jobbat på Body Shop och öppnat enorma, åh, kolla vad fin! Mängder adventskalender från Body Shop. Jag har öppnat den varje år sedan året innan jag öppnade första kalendern på mitt YouTube-konto ens. Och jag har som sagt en enorm kunskap om Body Shops produkter. Det här är mellersta kalendern. Jag har köpt den här själv på Body Shops hemsida. Jag länkar givetvis alla de här kalendrarna nedanför om du vill handla en. Det betyder jättemycket för mig om du vill gå via reklamlänken. Och som sagt, var med och tävla om dem för tusan. De här är så fina, kolla vad fin. Oj, alla de gör så fina kalendrar. Men vi tjatar inte om det mer hörni, stanna uppe. Vi tjatar inte om det mer. Jag ställer den här uppe som jag gjorde på förra. Det blir så svårt att dra in och ut dem hela tiden. Men jag kanske gör så här idag. Jag vet inte, ska jag ställa den? Jag vet inte hur ni ser bäst. Ah, ja, det spelar ingen roll, ni kan aldrig se alla tre samtidigt. Hur som helst så ska det bli jättekul att öppna den mellersta adventskalendern. De här brukade vara överdrivet bäst på marknaden, det är de inte längre. Med det sagt så är de fortfarande bra kalender, alltid. Och gillar man Body Shop så kommer man att gilla dem. Lucka nummer ett. I lucka nummer ett på Body Shops adventskalender så har vi Shea handkräm. Puff! Jag älskar handkrämarna från Body Shop och sedan jag slutade jobba på Body Shop för 2-3 år sedan, vad det nu blir, så har de formulerat om otroligt mycket av sina produkter. Allting har blivit veganskt, de har omformulerat, omgjort om förpackningar, rebrandat, you name it. Jag tycker det är en väldigt, väldigt snygg rebrand. Jag har inte testat de här liksom sedan de gjorde om dem. Men Shea är ju min absoluta favoritserie hos The Body Shop. Shea can do no wrong. Älskar handkrämerna ifrån The Body Shop. Oj, lucka nummer två. Sheetmask ifrån, det här är den sheetmasken som jag verkligen, jag stänger den för de ska iväg, genuint älskar ifrån The Body Shop. Det här är aloe vera soothing sheetmask. Det är en lugnande sheetmask som är superfin. Man får mycket, ja men den lugna som sagt, man får mycket fukt, den är väldigt härlig, superfin under smink, kvällstid. Ja, det är en riktigt trevlig sheetmask. Det är den sheetmasken ifrån The Body Shop som jag hade använt. Om jag var tvungen att välja, jag skulle säga if I had a choice, men jag har ju givetvis ett val. Det var två, vad är trean då? Jag har redan tappat bort mig på lucka nummer tre hörni. I lucka nummer tre. Åh älskling, vi har fått The Body Shops Camomile Sumptuous Makeup Butter. Det här är alltså en oljerengöring i balmform. Den blir alltså en olja när det kommer i kontakt med värme och huden och den är så bra. Jag kommer ihåg den gamla goda tiden när vi alltid fick en stor sån här. Den här är ljuvlig. Vill ni ha en bra oljerengöring så är den här. Hade jag fortfarande använt The Body Shop produkter så hade det antagligen fortfarande varit mitt absoluta favorit cleansing balm. Men det kan man ju inte säga. Fast nu sa jag ju det tekniskt sett när vi förstår. Vi hoppar över till lucka nummer fyra som jag inte får upp med mina naglar. I lucka nummer fyra så har vi en baby shower gel i strawberry. Och strawberry brukar då vara, ni vet, så här jättesyntetisk shishu. Numera så är strawberry bara, det luktar sockrade jordgubbar, förstår ni? Färska jordgubbar i en skål som står i värmen med lite socker över sig. Getingarna åker omkring. Nej men det luktar så gott. Och det här brukar vara liksom en kids favorite, men jag älskar strawberry. Jag är väl ett litet kid at heart, I would say. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi lip care stick i almond milk. De här fanns inte när jag jobbade på Body Shop. Det här är alltså de nya läppbalsamen och de finns i, jag tror att det är chia, avokado, avo och almond milk.
De hade några innan läppbalsam med den här typen av format. Det var vitamin E och något mer. Jag kommer inte ens ihåg. Men ärligt talat, vem älskar inte ett riktigt bra läppbalsam? Nu kan jag inte svara på om det här verkligen är ett jättebra läppbalsam. Men vem tackar nej till ett riktigt bra läppbalsam? Inte jag i alla fall. Läppbalsam är life. 6. Den är lite tyngre. Jag har en hård tvul. Åh, Almond Milk tvålen. Där är alltså en handtvål, en tvål alltså som du har och tvättar dig med både, eller inte hand, det går att tvätta kroppen och så också med. Face och body bara, jag vet inte om jag hade använt den i ansiktet om jag ska vara ärlig, men hela kroppen. Ja, det kliar här. Och super super trevlig, luktar också ljuvlig. Almond Milk är typ min andra eller tredje favoritdoft, de har så många goda dofter. De här är också sjukt bra att tvätta penslarna med. Vatten, skrubba mot tvålen, skrubba mot handen, skölj ur, färdigt, ljuvlig. 10 av 10. Funkar mycket bra. Också en liten, vi har en shower cream i Shea. Åh, jag måste få en liten Shea kick. Och ni som säger, jag vill köpa den här Shea produkter från ett annat märke. It's not the same. Åh, det är just den här Shea doften och produkterna ifrån både shop alltså. De ger mig kalla kårar av glädje. Finns det något sånt? Älskar. Fortfarande mycket minisar, jag vet att minikalendern är mycket mer minisar än den största, men den är ändå inte jättebillig. Förstår ni? Det är inte så att det är såhär, åh alla kan köpa en sån här. Och då tycker jag att det är lite mini products. Och ta, den här är något väldigt, det är inget i den här. En liten lapp eller? Oh my god. Jag har fått en minipensel. Det här är det fulaste jag sett i mitt liv. Vad är det här? Är det här maskpenseln eller? Det här måste ju vara den nya maskpenseln. Alltså till ansiktsmasker. Oh my lord. Eller så är det foundation och då är det ändå värre. Okej. Okay. Blö blö. Okej. Okay. 9. I lucka nummer 9. Så har vi den berömda Himalayan Charcoal. Det är en djuprengörande ansiktsmask. Det är en lermask. Den är stark AF. Så vill ni inte bränna bort era. Gud vad det är varmt. Ni ser ni vad det bara droppar av flaskan. Mm. Det är kondens alltså. Shit. Den här är så himla populär verkligen. Och jag förstår varför den är det. Den är bra men den är också otroligt stark. Så om du har någon typ av känslig hud eller barn och så vidare, tycker inte jag ska använda den här. För det är verkligen en riktigt stark produkt. Och det är verkligen som sagt lera. Den sitter bort alla orenheter i huden alltså. 10. Jaha, den är lucka 10. Den är större. Säg inte att det är bananschampo, det är ändå skett. Gel shampoo i tea tree. Den är helt ny, den har jag aldrig, alltså den är inte jätteny men den fanns inte när jag jobbade på Body Shop. Åh, jävla vad tea tree serien jobbar, eller luktar gott eller? Den är alltså till för typ så här irriterad skalpgrej. Gud vad luktar gott. Jag älskar tea tree, jag kunde bara stå och dofta på alla tea tree produkter. Det bara bränner bort alla näshåren och bara så doftar det. Och det är inte testat, har ingen åsikt. Designing, 11. Avocado shower cream, det är också någonting nytt för mig då. Oj, oj, gud vad de. Oj, det är jag som öppnar allt så intensivt. Alltså avokadoserien luktar gott, men den luktar inte som Shea eller almond milk och så. Alltså den är väldigt väldigt fräsch, väldigt unisexig liksom. Den är liksom inte, den drar inte så mycket åt något håll. Jag har ingen aning om vad vi är på för lucka, jag bara öppnar nu. Lucka nummer 12, jag vet också att det är en del av er som bara, men spelar ingen roll vilken lucka du tar. Det är väl klart att du gör, jag vill väl veta i vilken ordning jag skulle få dem. It's important. Vi har en baby body butter i strawberry. Åh. Shit alltså, det är något speciellt med body shop dofter alltså. Jag kan inte med ord förklara vad det är som gör att de doftar så sjuka, men det är som ett jävla, det är som ett jävla beroende. Jag förstår ju varför folk köper, vet, hela jävla butikerna. Man luktar så jävla gott när man använder de här. 13. Här är en loafa igen då. Ja. Standard, liten loafa. Det här är ju inte standard, ni vet, plastloafa, ni vet, som man tvättar sig med. Utan det här är en plantbaserad variant. Den går också utmärkt att tvätta i maskinen. Vilket jag tycker är nice. Åh, det kliar, jag är svettig. Det här rummet är dödens död, vill jag bara säga. Och så kan jag inte ha öppet någonstans för att då låter det så mycket runt omkring.
14 håller på att hoppa över. I 14 så har vi en baby conditioner, Shea. Jag måste dofta allting på Shea, jag vill äta allt Shea, ät inte Shea. Mm, exciting. 15, jag vet inte vad mer jag ska säga. Så har vi rosen eller? Nej, åh. Oh! Det här är Chinese Ginseng och Rice Clarifying Polish Mask. Och det här är, luktar också så gott. Det här är också en listergivande, exfolierande mask som är mycket, mycket mildare än charcoalen. Personligen så föredrar jag den här och har alltid föredragit klarheten man får i huden utav ginsengmasken snarare än charcoalmasken. Charcoalmasken lämnar mig så himla stram och sliter, medan ginsengmasken ger mig både lyster och glow samtidigt som den har rengjort huden ordentligt. So I really like this one. Det här är en jätte, jättebra mask. Charcoalen, inte min favorit. Alldeles, alldeles för hård. För de flesta skulle jag säga. Inte ens bara för mig alltså, utan för de flesta. 16. Oj, vi har fått en mini. Det här är Vitamin C Glow Boosting Moisturizer. Det är inte en jätteliten mini dock, det är 20 ml. Det är en bra storlek på en dagkräm. Men det är alltså deras Glow Boosting Moisturizer. Den här tror jag att de har gjort om. Det här brukar också vara en superbäst säljare. Men jag tror att de har gjort om den här ganska mycket. Jag tyckte att jag såg någon video någon gång om det. Very exciting, 20 ml. Det får jag ändå säga. Alltså det är, jag hade gärna, alltså än så länge tycker jag att val av produkterna är väldigt bra. Och utfyllningar eller något så. Jag hade bara sett, du vet jag vill ha någon mer full size. Men det kommer ju några lite större lådor här. Nej, de är lätta allihopa alltså. Tveksamt. Jag vet ju det, de här är inte jättedyra. Men det är ändå en del pengar. 17, där har vi shower gel i grapefruit. Det är också en helt ljuvlig doft. Sjukt fräsch. Passar också alla. Alla kön, alla, ja, love it. Supertrevlig produkt. 18, här är något, det är sheetmasken här då, eller? Jajamän, är det Edelweiss då? Nej, vitamin C glow sheetmasken har vi fått den här. Och det är som sagt en lystergivande sheetmasken som, ja, den ger jävligt mycket lyster. Inte så mycket annat, men glow är ju fint alltså. I know that a lot of people like this one, but I do prefer. Jag gillar verkligen aloe vera-varianten. Och väljer den mycket, mycket hellre framför vitamin C-masken. Om jag nu skulle använda dem då. Vi har ganska många kvar. Jag kan se om jag kanske kan lägga upp dem här uppe. Så slipper vi att slåss med de här insert-grejerna. Herregud vad mycket. Det är mycket prylar här, så ni. En jättefin kalender alltså. Alltså utseendemässigt superfin. Vad var det då? 19 har vi på. I 19 så har vi ett läppbalsam. Och vi har fått deras lip butter i coconut. Och den är väldigt, väldigt fet och härlig. Jag älskar inte, åh. Gud, allt luktar så gott. Coconut-serien är ju riktigt härlig också tycker jag. Alltså, fan. Som sagt, nej jag skojar inte ens att Body Shop brukade vara mitt absoluta favoritmärke. Det finns så mycket jättegamla videor när jag använder Body Shop produkter. Alltså jag saknar det ärligt talat inte året runt. Men när jag gör den här typen av videor blir jag så jävla nostalgisk. Gud vad jag filmat av vänskallarna idag. Jag är så torr i halsen så jag håller på att smälla av. Sist men absolut inte minst i, eller sist men inte minst, men i 20 så har vi ytterligare en shower gel i British Rose. Luktar precis som den alltid har luktat. Ros, nej det gör den inte faktiskt, de har ändrat doften på den, men det är en väldigt tydlig rosdoft som är trevlig. Inte speciellt tampig, which I like. 21, där har vi en body scrub tror jag. Det är Avocado Cream Body Scrub och avokadoserien kom precis i samband med, eller skulle precis ha kommit, jag fick liksom se testerna i butik. När jag slutade jobba på Body Shop och jag tror att det hade kunnat blivit en favoritserie för mig, men jag har inte testat någonting typ. Men jag tror att det hade kunnat blivit en favorit hos mig. Om jag hade låtit det. Eller vad man ska säga. 22. Där har vi en mango handbalm. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur roligt jag tycker att det är att få handkrämer i adventskalendrar. Några år fick vi asmånga. Vi har inte alls fått några många i år. Åh, det luktar så gott. Mango, den är så nice. Den är så fruktig och söt. Men inte för syntetisk. Alltså den är så jävla nice. 23, här har vi också en sheetmask. Vitamin E sheetmasken. Det här är då den som är hydrate. Och vitamin E är nice. För att den är rik utan att vara flötig. Förstår ni?
Och den är, nej men den är trevligare. Och det här är som sagt från Hydrate, eller vitamin E-serien. Jag har alltid gillat den serien jättemycket. Så ja, that's nice. 24, julafton. På julafton har vi en body butter i body butter i almond milk. Och den är som sagt, jag behöver nog inte säga det flera gånger, den luktar absolut ljuvlig. Och såklart vi ska ha en body butter. Här hade det varit nice tycker jag själv då, med en fullstorlek. Jag tycker det. En eller två till hade varit super nice. För det är nog inte en fullstorlek här i. Kanske, det ska jag se. Jag kanske har fel. Jo, det är det nog bara för det. Det här är från Edelweiss, det är deras cleansing concentrate. Och den här tror jag är... helt ny. Edelweiss brukar det vara då Drops of Youth, för er som vet. Undrar om det här är en ny formula helt. Oj. Ser ut att vara en gel cleanser i alla fall. I full storlek. Och en cleanser är ju verkligen bra för alla hudtyper liksom. Eller så. Åldrar och sådär som kan öppna den här. Är det här en bra kalender? Det är det. Det tycker jag att både shop ska få. Den är också jättefin. Det är en rolig mix. Det är mycket dusch. Det är mycket liksom du vet såhär läppbalsam, krämet i kroppen. Ett för att det är Body Shops identitet liksom verkligen, men också för att det är den målgruppen som de satsar på. Den här kalendern är perfektion att ge till en tween eller någon givetvis som älskar att hålla på med de här kroppsgrejerna. Jag hade älskat den här fortfarande när jag är 30 liksom, men den är verkligen utvald för en lite yngre generation och det tycker jag märks. Men ändå en riktigt nice adventskalender från Body Shop igen tycker jag. Inget groundbreaking, ingenting så här bara wow, best ever. Men en bra, stabil adventskalender som väldigt, väldigt många är. Jag tar såklart ut en sån här till en utav er. Glöm inte bort att tävla om det. Glöm inte heller bort att titta på mina andra adventskalendervideor. Jag öppnar över 120 stycken i år. Jag hoppas att ni är med på den här crazy, crazy riden. Och jag vill jättegärna höra alla era tankar om den här kalendern nedanför. Ni som har varit med från start, tycker ni att kalendrarna är mycket, mycket sämre om ni jämför med andra märken på marknaden liknande? Många jämför till exempel Rituals och både shop och så. Vad tycker ni? Vilken är bäst? Det vill jag jättegärna höra här nedanför. Tack för idag! Kul att ni tittade, så syns vi förhoppningsvis i min nästa kalendervideo som är den lilla Body Shop.